Det du ska få uppleva nu är kommer trollspis bli det absolut bästa du har varit med om hela ditt liv. Nej, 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 vänta här nu. Jag vill gärna ha en röst på dig när jag fifflar. Jag förstår att du är skeptisk. Men det är det hela. Du styrs av ditt inre kontrollbehov. Just det. Men det bästa i livet får man ju när man släpper taget. Det är inte sant. Ja, men vad är det jag behöver göra? Släppa taget. Släppa taget? Oh. Vad menar du? Släppa taget om dig själv. Men hur fan gör jag det? Genom att underkasta det tärningens vilja. Under 12 timmar. Men du får lite mer specifik. Vad menas med det? Underkasta tärningar hit och dit. Okej, okay. Berätta om det. Dimensioner hela köret. Nej, men berätta om någonting du skulle vilja göra med Klara som du inte vågat göra än. Va? Oh, berätta. Det har han gjort. Ja, men någonting mer. Du är man, du är aldrig nöjd ju. Jo, fan, jag hängde upp en i taklampan. Fru. Hängde upp en i taklampan? Ja. Ja. Men hon var inte upp och ner. Jo. Ja, men slut nu. Berätta om någonting som du inte har gjort än som du inte vågat. Eller som du skulle vilja göra. Eller som du funderar på som du bara stoppar dig själv och säger... Nej, vad satan, det kan jag inte göra. Nej, det här är fan jävligt klurig. Alltså, fråga Håkan, för jag har inte haft det riktigt. Alltså, hon har gått med på det mesta. Ja, men tänk inte på henne. Tänk någonting annat i livet nu. Skulle det inte vara intressant att göra samma sak med Zelda? Nej, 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 nej. Kolla nu, det är precis det här vi pratar om. Du hindrar dig själv från det bästa av livet. Du menar att jag ska fiffla med två sådana sandar? Nej, nej, jag menar att du kan aldrig bli fri om du inte låter tärningen bestämma. Just det. Så där har vi på... Har du knarkat, Håkan? Nej, nej, jag inte knarkat. Lyssna nu. Bara testa. Ja, testa. Där, om du ska bli en Ingersson, då får du fan ta och bjuda till lite. Just men det. Men bjuda till? Alltså... Okej, okay. Okay. Vi kommer rulla snart. Alternativ 1. Ha sex med Zelda. Försök. Okej, okay. Och sen det andra. Nu kommer vi på någonting annat. Någonting du aldrig gjort förut. Någon nöjesaktivitet. Någonting du vill göra. Åka ubåt. Åka ubåt. Det är nummer 2 det. Fast nummer 1 kan du ta bort. För det där, nej, nej. Det är en på 12, Johnny. Det är en på 12. Nej, slut nu. Nej. Alltså, ska du göra det här eller inte? Det är bara en enkel rullning. Ja, men inte när det där står på spel. Står på spel? Ja. Du kommer aldrig bli en fri man, Johnny. Du kommer aldrig känna inom det att du var menad till någonting större. Du begränsar dig själv på regler. Kommer ingen vart i livet. Just det. Håkan, du menar att jag ska slå tärning om jag ska ligga med Zelda? Det intressanta är inte alternativen. Det intressanta är... att du behöver bli en fri person. Du behöver välsigna dig själv med din egen frihet. Nej, nej, men det ska inte vara på tärning. Jag ska inte vara på fiffla med Zelda. Det är inte någon fiffel. Och hur stor är chansen? Det är bara en på 12. Jag har 2 tärningar här. En på 12. Nej. Håkan, det där är bara fladdra. Nej, det är inte någon fladdra. En på 12. Alternativ 3. Se upp dig på jobbet på Q-park. En dag. Men kom, men det måste vara något riktigt alternativ ju. Vet du, jag började? Vet du vad du lägger fram till mig, Håkan? Det är så jävla mycket fifflande och grejer här. Ja, det är ingen fiffel. Det är bara minus. Men vad vill du ha då? Okej, ta någonting på plus. Någonting som är plus för dig. Ja, fan, jag vill äga ett hus. Ja, nummer 4. Äga ett hus. Öppna en restaurang. Oh. Nej, inte restaurang, men det är alltså räkmacka och haker med. Tänk på det här, det ska vara någonting som du kan göra inom 12 timmar. Ja. Oh. Fan, det är svårt där när pressen är här, vet du. Du står och flåsar med nyllet och grejer. Ja, det är skitsvårt ju. Ja.
Ja, vi, istället för att se upp vi, nummer 5, du kan frivilligt jobba på oss på Q-Park en dag till. Ju. Det är inte femma, det är inte något konstigt. Du ska inte se upp dig. Okej, okay, vi tar lite andra då. Vi tar lite enklare. Mm. Nummer 6, be din chef dra åt helvete och spott på i dens kaffe. Det är skit. Alltså, det är skitbra idé. Vad ska de göra? Det här är grejer. Nej, som nej. Kommer få mig dödad eller skickad. Nej, nej. Kan du, hur många personer blir sparkat för man luskar i någons kaffekopp? Jag är nog den första som kommer ske. Det kommer aldrig ske. Slut nu. Och det här är det som är grejen. Om du ska bli en fri man, då behöver du utsätta dig för sånt här. Jag vet det. Ge Adam Stone en pimpsläpp. Ja, det är skitbra. Nummer 7. Äga en båt. Slut nu. Nummer 7. Ja? Ta alla nycklar från Klara. Ja, den är bra. Den är bra. Och hennes pengar och köp några skitfjolkläder. Jo. Nummer 8. Röker på med Klara. Nej. Alltså, Håkan. Vad fan? Alltså... Det är ju olagligt. Nej, det är inte olagligt. Okej, okay, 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 skit i den då. Ta Zoe på bröstet. Och säg att, och säg att du vill vara mer än kompis. Nej. Det är skitbra ju. Men alltså, vad är det här för fan snusgubbe eller? Nej, men det här är inte för dig. Lyssna nu på mig, riktigt jävla noga. Det här är första stegen i tärningsterapi. Alla, det är meningen att varenda alternativ ska skrika varenda cell. Och det är för att du ska vakna till liv i din egen frihet. Där du känner om du kan klara av det här, då kan du klara av vad som helst. Jo. Just det. Och i framtiden kan du flyga leva i hela ditt liv under tärningen. Flyga helikopter. Ja. Vad är det? Nummer 10. Ja, men det är nummer 7. Oh, ja. Många skulle vara 12 eller? Oh. Testa en ny klädstil. Ja, vad satan. Och då väljer jag klädstilen. Då väljer jag klädstilen. Ja, men det är accepterat. Oh. Jag kommer inte på honom igen. Vad är din största rädsla? Med kvinnor. Vad säger du? Vad är din största rädsla? Med kvinnor. Med kvinnor? Oh. Jag vet det. Nu. Silent treatment på Klara 24 timmar. Just det. Utveckla det gärna. Ja, inte svara, inte se någonting, bara ignorera idioten. Vadå idiot? Oh. Det blir gott det. Det är alternativ 9. Ja, fast alltså, nu är du ute på jävligt hal is. Nej, nu måste ta risker, Johnny. Du kan inte leva ditt liv som en jävla... En båt ska vara ute på havet. Den ska vara på väg till Gotland, inte ligga i hamnen. Hoppa fallskärm. Hopp fallskärm. Ja, det är nummer 8. Nej, 9. Nej, slut. Ja. Hur mycket pengar har du på banken? 2 loppor kanske. Nummer 10. Betala hälften till välgörenhet. Ja, men det är bra. Det är bra. Nummer 11. Du måste rulla tärning om alla beslut en hel dag. Nej, det är för mycket begärt. Det är inte för mycket begärt. Eller okej, en hel dag. Just det. Nummer 12, nu sista. Nummer 12. Jag slår ut med Klara. Nej. Du måste ta risker i livet. Nej, det händer inte. Okej, gör oss slut under i 24 timmar, sen så ska du kämpa för att tillbaka. Det är skitbra det. Nej.
Det visste jag. Sen kunde du berätta efteråt att det var bara tärningsterapi. Som du själv tackat ja till. Då kommer hon tro att jag har knarkat och knapar den jävla pillen. Nej, nej, slut nu. Hon är dum. Hon kommer inte förstå det. Ursäkta? Hon fattar aldrig dig. Nej, det tar något annat. Jag hittar på något själv då, något liknande. Jag måste gå med kjol en hel dag. På jobbet? Kilt. Kilt. Nej, inte på jobb. Ja. Vad är en kilt? Du måste gå in med den på jobbet. Ja, men inte jobba med den. Jag kan inte knega med den igen. Ja, då är du redo nu. Ja, ettan tog vi bort. Varsågod. Det är du som rullar. Nej, ettan tar vi inte bort. Jo, ettan tar nej, vi bort. Nej, du måste ha högrisk med nu. Nej, det kommer jag inte bli, inte det kommer inte bli ett. Du kommer inte bli ett. Rulla nu. Jag kastar den. Rulla nu. Åtta. Vad fan är det? Har du inte skrivit nej? Nej, vad fan tror du gjorde det? Vadå trodde jag? Jag tror jag startade här med den jävla. Vad fan ser ut som jag har gjort det? Ja, vad satan! Var inte det båten? Nej, det var inte en jävla båt. Var det jag sa innan? Båten var nio. Jag hoppade fallskärmar innan. Nej, det var det inte heller. Det kom efter. Kan någon av er kolla vad det var? Vi är båda dumma i huvudet. Vad fan var det för något? Vad fan var det? Vänta, ska jag tänka efter. Vad fan var det för något? Alltså, är det någon som kan... Johnny, rappa på för helvete. Just trying to hang on until tomorrow. Jag måste se själv. Vad fan... Åh, vad dumt att vi inte skrev ner det där. Jag ska kolla. Nej, du, det här var att du skulle ta en kvinnlig kollega på bröstet. Nej. Nej, vänt nu. Ta de här jävlarna. Nej, vänt lite, du kommer inte undan här. Du ska göra det här i 12 timmar. Va? Nej, det är det. Du ska på något sätt sexuellt ofreda någon som inte uppfattas som... Nej, det ska du visst göra. Nej, Håkan. Jag om du bannar ur det här så kommer jag komma efter dig och din familj resten av ett jävla liv. Nej. Det är tärningen då. Vad fan är det för fel? Det var fan i doppan. Okej, lyssna nu. Det är bara en sak kvar. Vi måste rulla om betalningen. Va? Vadå betalning? Vad fan? Ja, det sa vi på telefon. Du ska ju rulla om betalningen för att du ska få tärningsterapi. Tärningsterapi? Man rullar och så lägger man på två nollor. Ja,
men lugn, det blir 1200 spänn. Nej, det kan bli det, men det kan också bli 100 spänn ju. Ja, ge hit tärningarna. Just det. Då går vi till bankomaten. Yes. Alltså, han är galen. Kom hit nu, nu ska vi till bankomaten. Nej men gud, lugn, vad är det med? Vad är det med? Han har fått tärningsterapi nu. Alltså, hans krav han har på den här jäveln. Alltså, Håkan, alltså skit i han... Vänta, vad händer? Jag fattar ingenting. Johnny Walker tackat ja till tärningsterapi. Och nu vill han dra sig ut för att han inte klarar trycket. Det finns inget som heter tärningsterapi. Det finns det visst, han ska betala nu. Han har själv fått bestämma priset. Lyssna, nummer ett som han vill att jag skulle göra, det är att ha sex med Zelda. Nej, det var tärningen som ville det. Det var att jag skulle nalla på nävla bröst. Det var tärningen som ville det. Och nu tar alltså, Håkan, vad är det för fel på det? Vad är fel på mig? Det var ju fan han som stod och... Han godkände alternativen ju. Har du godkänt det? Nej, jag för fan inte godkänt. Du sa ju det. Okej, vad är nummer två då? Vad satte han för fel på dig? Akta här nu, akta! Jag har det. Vadå hjärntvättat? Så det var väl jämt onödigt. Spring härifrån. Akta henne. Spring. Ja, gå härifrån. Jag hade kunnat ta med min höger. Klar, han har tappat Håkan. Han har tappat det. Nej, slut nu. Han tappade för 25 år sedan. Och du fick ju själv rulla om priset. Det blev 1000 kronor. Så vi bara hosta upp det nu. Lyssna här nu. Jag gick inte med på nalla på en jävla kollega. Eller ha sex med Zelda. Det var du, Håkan. Nej, det sa du ju visst. Du gick ju fan vidare ju. Varför har du valt ut han, Håkan? För var med i Ingelsson familjen vad fan snackar om? Men han är ju inte ens med i Ingelssons familjen. Ja, men det är... Varför ser det ut som mig i det här? Så, det, Johnny, han nej. Puttade när jag var 10. Han har inte varit med sen dess. Det var vanlig jävla tärningsterapi. Ja, men han vill inte ha någon tärnings... Han behöver inte... Men varför då? Har han ju rullat om betalningen här och gått med på det ju. Vadå för betalning, va? Betalning för tärningsterapin. Han vill ju dra sig ut nu, den jävla inkrygen. Vi är Ingelssons, vi är fan rakryggade. Vi rullar vår jävla tärning. Jag swishade en 500-ing. Sen skippar vi det här. En 500-ing? Ge inte han ett skit. Du är fan... Det var ju fan... Tärningen sa ju fan 1000 kronor. Du rullade den ju själv, du. Alltså, hjälp mig, jag klarar. Du rullade den ju själv, ju. Men för det första så kommer inte han ge några pengar. För det andra så... Vad fan bestämmer du om dig? Din jävla skorstein. Vad kallar du det, sa du? Nu står jag här som jävla skorstein och bestämmer massa skit som inte står inblandad i. Vi behöver rulla på larmen nu, hörni. Åh, vad satte det där? Jävla gubbjävel. Gubbajär, vad fan gör du? Jag kommer dunka ner om det behövs. Det ska jag berätta för. Nu lugnar du ner. Fan, min sandel ju. Tusen spänn. Vad hände? Tusen spänn ju. Du får ta det här sen. Vad fan rullar du? Det är bara swish över. Det är bara swish nu. Det är bara swish de jävla pengarna nu! Jag löser det, Håkan. Nu! Nu! Backa, Håkan! Det bara swish de över de jävla pengarna nu! Vänta, Håkan, jag kommer köra över dig. Du fan! Håkan, för i helvete! Du fan skyld mig pengar! Okej, sorry! Men så jävla svårt att fatta! Swish de jävla pengarna nu! Han kommer swisha, det kan du akta dig ner! Jag litar inte på jävla idioter! Swish de jävla pengarna nu! Aua! Vad är det för jävla pojkvän du har skaffat? Vad fan är det här? Ja, så kan det gå. Ni är en bättre bil, kör efter dem jävla idioterna! Nej, ut ur bilen! Kör efter dem! Vi måste åka nu, kör efter dem! Han är fan min tusenlapp! Kommer dra in ohyra i bilen, din äckliga gotlänning. Vadå, vad fan kallar du mig för? Du hör vad jag sa. Vad fan är det för fel? Jag försöker ta hand om familjen här och du bara sabbar allt. Du bara förstör. Vadå bara förstör? Du kommer hit som jävla parasit och ska ha någonting om mig. Kallar du mig precis parasit? Ska jag berätta vem det är som är parasit av oss två? Nej, inte fan är det och gotlänning i alla fall. Gud, vad är det snäll ni? Jag kommer köra ut bilen i vattnet och jag kommer låsa bilen så att vi alla dör. Men just det! Tror du inte en gotlänning kan hålla andan eller? Jag fan klubbar sälar uppe på Sjöd, jag 10 år innan du föddes. Du ska kvävas av din egen övervikt för guds skull, hoppa ut! Nej! Jag vill inte ut! Alltså Sella, det kommer ske ett mord och du kommer tyvärr få vittna det.
nej. Ja, självmord eller? Ni måste bli sams. Sjunk i bilen. Och så kliver du ut. Gå ut! Nej, ni behöver bli sams. Vi måste åka efter din jävla pojkvän ju. Han kommer ju dra ner släkten i skit. Han är ingen man som står upp för sig själv. Han vågar inte ens ta... Aua! Bilen sa till den! Åh, satan! Gå ut! Jag är inte klar med det här! Oh! Hon skiter i det! Alltså gubbjäveln har överlevt jordens undergång och han dör av en touch! Och puls! Han ligger... Just dig! Åh gud! My fucking... Just dig! Oh, det är helt sjukt. Åk efter den jävla idioten. Det gjorde fan ont det där. Ulrike Gunnar. Klara, jag behöver fan vård nu. Sälja. Var bara tyst. Satan. Hej Gunnar. Oh. Jag tänkte för att vet, jag tänkte bara kolla hur det gick med allt det där. Men det där männen du skulle göra. Ja, det är Johnny. Åh, oh, det är ingen sånt. Varför säger jag inte någon swish på 1000 kronor in från dig? Jag ska lösa det från larm och grejer här nu. Just dig. Jag löser det, Håkan. 10 minuter på dig. Ja, hej. Vi ser tärningen. Hej. Vad vem då? Just dig. Har du sagt det till polisen? Klara behöver åka till min bil igen. Ja, men är du allvarlig? Var fan ska vi åka någonstans då? Ja, men varför satte du i baksätet från början? Det var tärningen som... Alltså jag är så trött på det här. Jag är så trött. Ja, vi åker nu. Vi åker nu. Alltså jag ligger hellre i graven med resten av släktingen och umgås med dig. På tal om gravsten. Jag var och kollade den jävla prästens gravsten. Jag har övergrepp i rätt sak. Håkan. Oh. Prästen är död så vi behöver inte prata om han har sagt till, eller hur? Fan vet du om dig. Jag vet men allt du, jag såg han blev avrättad för den delen också. Vet du vem som hotade dig alls? Vet du hur han såg ut? Okej, han är död. Han är tvärdöd. Oh. Hmm. Men, vad gör du nu? Va? Vad är det? Har du hört att det någon gång inte knarrar i golvet eller så? På natten, när du försöker sova. Du säga, nej. Alltså nu droppar jag dig. Bör du säga något prästen hemsöker och jag kommer seriöst köra ihjäl dig nästa gång. Men du, vart är du någonstans? Jag ska gräva upp... lika. Vad säger du? Vad säger du? Oh, vi behöver placera kläder och sånt, så tillhörigheter. Vi behöver kolla på sånt, om det finns några tillhörigheter så vi kan... ha en seans och få kontakt med honom på andra sidan, jo. Håkan? Oh. Vi gräver inte upp. Lik. Nej, jag tänkte låta en firma med grävskopa göra det. Jag sitter inte med det själv. Två släktingar som bråkar med varandra. Du rör inte hans gravsten. Har du tappat allt jävla vett i hela världen? Okay? Och då rör jag redan vart där, jo. Vattnet, blommorna. Sluta gå till prästens grav. Varför vattnar du hans blommor? Vem är prästen och bråkar ni om? Du borde hålla för honom, Stella. Du vill inte... Ja. Vad är det för präster? Håkan, du kan inte dra upp ärgut. Nej, men grävskopan kan göra. Han har ju inte hunnit ruttnet än ju. Men vadå? Vänta. Så du ska ta upp prästen. Och vad ska du göra med han? En vanlig andes igen. Ska vi dra upp när du är gråd? Oh. Gå ut i bilen bara och hör aldrig av dig igen. Varför ska du vara så jävla dömande för hela tiden? För du gräver upp lik, Håkan. Och du tycker det är okej. Okej! Vad fan? Ja, vi... Åh, inte ska vad fan visa höger på... Fan, jag kan själv. Herregud. Just dig. Men, har du grävt upp ett lik? Nej, jag har inte gjort det än. Du ska väl inte gräva upp ett lik? Nej. Men, nej, man får... Klara, vad fan? När ska du...
Varför är det så här hel? Varför är du så jävla svår hel? Dö i en eld. Va? Dö i en eld. Oj. Det höll jag på att göra här om kvällen ju. Ja, dö i en eld då på riktigt. Gå och dö bara. Dö. Är det det du vill? Ja, det vill jag. Gå och ta ett svandyk från bryggan här. Varför är du så jävla ont? Jag försöker bara göra världen till en bättre plats ju. Hela du gör världen till en sämre plats. Det är det alla andra som försöker göra den bättre för att du gör den sämre. Du tar inte på mig igen. Och så blev Håkan lämnad själv för kvällen.